Alla dessa boxar är Tobias Skogsbergs. Så nu önskar vi hela landet honom ett rungande lycka till. Hoppas vi på i alla fall minst en Connor McDavid, Larkin eller Jack Eichel. Vad som helst, bara det är bra helt enkelt. Du får säga till om det skulle haka upp sig eller någonting, om det blir segt, vad som helst. Vi börjar med Stick Wizards Buffalo. Det är Matt Molson. Stick Wizards. Decoy och ett basekort. Här har vi någonting på Barkov. Shift Change. Alexander Barkov. Decoy och base. Här har vi Flyers rookie Evgeny Medvedev. Det var nog en vanlig yes. En vanlig, ingen gold eller special på den. Där har vi han med Tobbe. Det är en shift change Connor McDavid. Det är inte fel att träffa även om det är lite enklare kort. McDavid är alltid bra att få. Connor Brickley SPX rookie. Rookie-kort. Det är så konstigt att de har lagt alla paketen är likadana. De första är alltid, eller rättare sagt jersey-korten här ligger alltid på botten. Här borde vi ha ett då. Det. Base. Och så får du se. Det är till och med en signad tror jag. Nick Ritchie i Anaheim Ducks. De är jävligt snygga. Gött med att ha en med autograf. De är lite roligare. Nummer till 399. Nick Ritchie alltså. Vad visar baksidan. Den är lite skavd på ena hörnet här. Ska se. Inget stort alls, Tobbe, så att, men jag vill bara visa det så att du inte tror att det skadas på vägen. Hem till dig. Här har vi en Vincent Hinostroza SPX rookie. Chicago-lirare.
Base. Åh, snyggt. Nu såg jag vem det var i alla fall. Åh, läcker. Den var jävligt snygg. Panarin. Artemi Panarin. Den var fan snygg alltså. Den är i perfekt skick. Så det är goda nyheter. Ouch! Gillar du inte honom? Gillar du inte Panarin? Här har vi en Trilogy-parallell som de har skickat med. Den är på Mike Condon. Mike Condon. Numrerad till 799. Trilogy Rookie. Och så har vi sista paket. Som är en... Oh, nice. Autograf på en shift change. Det vet jag inte om jag har sett innan. Nikolaj Goldobin. Nikolaj Goldobin. Jag vet inte om hur ovanliga de är med autograf på. Sen har vi... Ville du ha basekorten eller? Samlar du base? Då skippar vi dem. Och så ger vi oss på The Big Deal. Är du redo? Nu åker vi. Den här känns jättekonstig. Vad är det som gör att den känns konstig då? Jag har öppnat många av de här. Vi kör. Vi börjar med en jersey. Stefan Noesen, rookie jersey bronze. Nummer till 399. En All-Star Skills Fabrics på Patrice Bergeron. Jersey-variant. Och nice. Draft Day Marks, Radek Faksa, Dallas Stars. Signerad nummerplåt eller något sånt. Sen har vi fan med en decoy där. Stort av. Det betyder att det är en till patch här i. Måste detta betyda. Jag ska bara kolla. Då gör vi så här. Connor Hellebuck. En rookie. Brons. Nummer till 399. Och vad har vi då här bakom? Nice. Den är läcker. Drew Doughty.
Jag vet inte vilket som är snyggast. A1 eller den här. Den här gillar jag skarpt i alla fall. Kan absolut bytas mot ett Washington liknande kort om du vill. Den var jävligt snygg. Hoppas du är nöjd. Det var ett bra paket i alla fall. Eller en bra box rättare sagt.